1107 tänkte jag inte gå igenom, men jag går igenom tillsammans med 1108 då. 1107, frågan här så här. I vilket räknesätt beräknar man en summa? Det vet ni redan, jag gick igenom. Summan har någonting att göra hela tiden med addition. Det finns inget annat räknesätt. Ni måste förknippa den bara med addition. Okej? Eller plus om ni vill höra den som ni brukar säga. Eller addition. Så ni adderar och sen får ni summan. 1108. Skriv med bokstäver 86 400. Så 86 400, vad har hänt nu? Vi skulle ha samma färg. Jag ska ta bort den. Jag vill ha 1108. Jag vill ha den här färgen. För 1108. Så har vi 86 400. Så 86 400. Det här är A. Och det ska vara antal sekunder på ett dygn, säger den. B. 720 000. Antal fritidsbåtar i Sverige. Så 720 000. Nej, tusen, inte tusen. 720 000. 120 000. C. 36 miljarder. Oj, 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 oj. Det är miljarder. Det är 9 nollor. Så miljarder. 36. Kostnaden i kronor för den svenska gymnasieskolan 2008. Undrar kanske det är 46 miljarder nu. Så det kostar att gå till skolan. Så jag hoppas att du jobbar bra för att få din examen. När, efter 3 år då. Så 36. 30. Oj. 36 miljarder. Miljarder. Hoppas att jag har gjort miljarder, inte ä. Miljarder. Ska. Jag vill ha fortfarande den. Miljarder. Så tittar jag. 1000, 20 000. 36 miljarder. Jag var inte osäker på om det är 2T eller 30, men det är 36, ja, precis. Okej. Okay.